Hej på er! Gud vad kul att ni är tillbaka. Nu kommer en helt ny video och nytt äventyr. Ja. Hon är där. Destination unknown. Bilen är där, exakt. Vi vet inte riktigt vad vi ska. Vi har packat bilen full av grejer. Cyklarna på. Rullskidorna är med. Rullskidorna är med. Vad mer kan man behöva? En semesterresa. Och livs första spontana semester. Semester, ja. Det är ju vår riktiga semester. Nu åker vi. Lycka till! Till oss. Då, första natten har vi varit i Västerås hos Annas syster med familj. Vi var ut på lite vildsvinsjakt igår. Kul, såg några små. Och så ska vi dra vidare nu. Tack, ma. Då så. Kaffe. Första natten. Stödstrumpor. Första natten på vår roadtrip. Och systerister i Västerås. Och minigrisen Nils. Ja, vi var och kollade på minigrisar igår. Riktiga grisar. Vildsvinsjakt. Hej Anna. Hej. Nu är vi på. Så kommer. På färja. Färja. På väg till? Tyskland. Och va? Vidare mot... Ja, var ska vi? Jag vet inte. Alltså, vi har ingen aning vart vi ska. Vi har inte ens bokat hotellnatten idag klockan 8. Vi kanske kommer till Hamburg idag. Vi har ingen aning vart vi ska. Nej. Vad vill vi? Alltså berg. Berg, ja. Men imorgon är 100 mil kvar sen och vidare för att komma. Jag är sugen på Chamonix. Någon alpställe som vi inte varit förut kanske. Mm. Ja. Det blir bra. Det blir bra. Det blir jävligt. Nu har vi gjort det sjukt, Anna. Vi chansade, vi ville åka ett biltåg men vi var ju för sena. Och vi kunde inte boka då online när vi kom. Det var om 2 dagar kunde vi boka. Det var lite sent. Men vi kom hit och lyckas. Vi fick plats. Ja, alltså, och jag körde upp den. Det var hur smalt som helst och jag hörde någon gång att fälgarna var jävligt nära kanten. Vi tjänar alltså 90 mil. Exakt, nu åker vi alltså under natten så åker bilen på tåget. Så vi kommer fram imorgon bitte i München. Ost. Morning. Jag har åkt tag oss ner. Vi vill ha Tyskland neråt ditåt vi vill vara med i bergen. Och bilen, tänk att cyklarna flyger av alla. Ja, jag är livrädd för det. Men vår bil är absolut längst bak. Vi ska gå till platsen 17. Då är i alla fall boka boende. Vi gör alltid det. Varför gör vi alltid det i bilen? För att vi tillbringar ganska mycket tid i bilen när vi är på roadtrip. Nej, men alltså vi bokar aldrig innan. Nej. Oavsett var vi ska nästan. Det är liksom charmen att sen har vi suttit nu. Vi har suttit i 2 timmar. Ja. Bara sen, vad ska vi bo? För att det finns så sjukt mycket hotell som man kan bo på i hela världen. Ja. Till slut orkar jag inte leta mer så jag bara klickar på ett och tog det. Det är vid vattnet, vid Gardasjön. Så att det är målet nu. Vi åker till Gardasjön. Så det blir gött. Och temperaturen har klättrat över 34 grader, så att det blir nog ta ett litet dopp kanske, Anna. Kanske, ja. Det kan behövas. Går det bra att köra? Bra. Bra. Anna. Golfbil till hotellet. Perfekt, nu har vi hittat en parkering och nu blir vi hämtade och ska åka till hotell. Mm. Väldigt.
sju månader gravid. Anna. Ja, vi tog oss ner. Bra, Anna. Ja. Snyggt. Då går vi. Där. Härligt, va, Anna? Yes! Oj! Cyklingsanna? Kagge, Anna. Vad är det då? Jag tar min klocka och sen är jag klar. Oj, så var det sjukt brant. Åh. Nu får jag inte hjälpa dig. Alltså en gång hade behövt hjälp. Fy fan, jag var lätt på dig. Nej. Handen i ryggen, tack. Jag sa precis att jag inte brukar få hjälpa dig. Ja, men om det var någon gång så kanske den här gången. Kom ner, kom tillbaka. Fin tur. Mycket uppför. Förlåt Anna, det var lite mer uppför än jag hade tänkt. Men jag gillar ju hellre uppför en plats. Exakt. Nu är det mat. Nu är vi tillbaka till byn. Då har vi gått 1,25 uppför från hotellet. Vi börjar på toppen nu, Anna. Ja, vi tror jag är på toppen. Förklara hela rundan nu. Så är vi skynda på lite grann. Vi börjar någonstans här nere. Och så uppe. Ner! Och ner! Vad äter frukost? Yay! Det var den längsta milen i mitt, eller längsta morgonjoggen i mitt liv. 2 timmar drygt. Då sitter vi på väg hemåt. Uh-huh. Nej, inte hemåt. På väg vidare. Men ha fantastiska dagar här. Ja, sjukt kul. Ja, verkligen. Det här var bra. Gardasjön. Gardasjön och limone. Ja. Sylde-limone. Det var värre toppar och träning än vad jag trodde. Ja, och som du sa, cool. Att det inte är på hög höjd. Ja, jävligt häftigt. Ja. Tack att du har tittat. Det här första delen, det kommer säkert ut en till. För nu åker vi vidare mot... Jag vet inte, du har bokat hotellet. Vi ska till vindistrikt, Anna. Ah, det är jättebra för trädgård. Tack att du kollade. Tack att du tittat. Vi ses. Hej då! Ciao!